double ball here. That's the only thing to spell for you. Det låter som en singel för ett tag sedan. Det låter vi sjukt stolt över. Den handlar om faktiskt en rätt sjuk grej. I Kongo så finns det massa kids som blir utsatta för att vara längst fram i ledet och springa ut i de jävla fittkrigen. De står alltså längst fram och egentligen till för att bara bli dödade. Och det gjorde mig jävligt förbannad. Jag fick höra om en grej. Och det finns en grej som heter Following Whistle som är ett par jävligt snygga halsband. Där man stödjer sig till att sån här skit inte förekommer. För det ska det inte få göra. Och den här låten är dedikerad till den grejen. Låten heter Blame on You för er som har hört den. Sjung med oss. Tack så fan för att ni har kommit hit ikväll! Jag hoppas att vi ses snart igen. Det här är sista låten för kvällen och låten heter Echo!
come